Jag heter Josefin Bolik och jag jobbar som produktchef här på GE Healthcare. Det känns väldigt meningsfullt att jobba på GE Healthcare. GE Healthcare tar ju fram produkter för att rena läkemedel. Och i många fall så är ju läkemedlen livsavgörande. Det är ganska allvarliga sjukdomar såsom cancer till exempel. Jag jobbar i ett team av produktchefer där jag ansvarar för en produktportfölj. Det absolut roligaste det är ju den här externa interaktionen vi har med säljorganisationen och med kunderna. Alla beslut och allt agerande som jag som produktchef gör är ju med kunden i fokus. Och det har en härlig mix av att du jobbar externt men du är även du jobbar med problemlösningen och får det tekniska också. När du jobbar mot produktionen och forskningen och utvecklingen. Och det känns kul att jobba på ett företag som gör sådana meningsfulla uppgifter. Till exempel så hörde vi en presentation från ett vaccinföretag i Indien. Och där hur de försöker jobba på att verkligen ta fram vacciner som även den tredje världen kan ha råd med. Jag älskar att vara med min familj. Jag har två barn och man. Och vi tycker det är superkul att vara ute i backen och åka utför. Och jag tror att den här farten som det ger när vi åker utför, det är liksom, det är det som jag tar med mig till jobbet när jag kommer hit. Och det måste gå snabbt, vi måste supporta våra kunder och se till att de får det bästa. Jag har läst civilingenjör i molekylär bioteknik här på Uppsala universitet. Det var jättekul att plugga och jag tycker framförallt att det är ju en teknisk utbildning men den har ju den här bredden i och med att den heter bioteknik som gör att den passar väldigt bra in på många olika branscher. Jag heter Josefin Bolik och gillar du ett fartfyllt jobb och förbättra människors hälsa, utbilda dig till civilingenjör i molekylär bioteknik och kom och jobba här med oss på GE Healthcare.